Så det vi ska hitta på nu tänkte jag, nästa steg, i och med att jag har plockat bort en del skum och jag har funderat fram och tillbaka och jag är ändå lite sugen på att ha någon form av flytkraft i båten. Så har jag tänkt lägga såna här XPS 300 skivor i botten. Så när du får skära ut. Det blir 2 lager. Och sen lägga golvet över dem. Och då får ju de fungera som stöd i golvet. Så har jag inte tänkt lägga in och stringers eller några andra stöd. Utan de där är på urskurna och så sen golvet på. Sen de här frigoliten, om man läser på internet och sånt så säger de ja den suger i vatten och hej och hå. Det jag ska göra är att jag ska inte lägga den ända ner mot botten här ner, utan det ska få bli ett litet mellanrum här ifall det bildas kondens. Tanken är ju att det ska vara helt tätt mellan den yttre durken eller golvet och skrovet. Vilket inte har varit i den här båten förut. Då har det i och för sig inte varit något skum heller nere i skrovet, utan bara på sidorna. Men jag har velat fram och tillbaka, men nu har jag bestämt mig så att så får det bli. Så det är det jag tänkte vi ska göra nu. Och då för att hitta höjden på golvet, så när jag kapade av så sparade jag, här är, ser man vart golvnivån var. Så jag tänkte spänna en tråd där till en markering som jag har gjort där bak. Där jag ganska precis vet att golvet var. Så då har jag något att gå efter när jag ska kapa ur frigoliten. Så linan fäster jag bara med lite silvertejp. Jag hoppas det sitter kvar, men det verkar göra det. Så hoppas jag att jag lyckas hitta rätt höjd med mina avancerade uträkningar. Men jag tror att det ska stämma ganska bra. Så att det där höjden här är över delen på golvet. Ser man så, liksom ovansidan av durken. Så att det ska ligga var just under den. Ja, så nu är det bara att försöka pussla dit frigolit. Se om jag kan göra det utan att riva den här linan 1000 gånger. Ja, det tog väl kanske lite mer tid än jag hade tänkt där, men nu ligger skivorna på plats i alla fall. Och ett jädra bök att få ordning på frigoliten och rätt vinklar. Men ja, jag har provgått och det håller utan att knaka och spricka, så att det får väl säga vara lämpligt. Nu är det bara städningen kvar. Så jag tänkte jag skulle ge mig på att plasta fast den här urkapningen som jag gjorde. Men det kommer inte att bli så lätt, för den här är som välvd. I och med att det inte har funnits något stöd under golvet förut så har plasten buktat ner. Och det har jag ingenting emot i och för sig, för då rinner ju vattnet. Är tanken att det blir som en liten sluttning neråt och bakåt. I och för sig i mitten, men det är skitsamma. Det gör ingenting för mig att det inte är helt plant. Problemet är hur jag ska få dit den här skivan, som däremot är betydligt planare. Vi ska se, jag ska lägga några klossar här, så funderar jag på att dra fast den med skruvar. Att jag skruvar både i golvet och i den här skivan, så borde jag få dem ungefär på samma höjd. Ja, vi får se hur det här går.
och skruvade fast den där. Det ligger klossar där under skruvarna. Och så ska jag försöka få in något späckel i skarvarna här och sen lägga matta över. Så, jag har vänt på skyan. Det ser det liksom ganska bra ut. Spacklet har i alla fall gått igenom, det syns ju ganska tydligt. Jag får slipa upp det här och så lägga på nytt spackel då. Jämna ut kanterna här, det är lite ojämnt. Och sen lägga plast på den här sidan också. Vi ska se hur det har gått med det här då. Med tomteskumsburkslocket. Om det funkar eller om det blir bara pajas av allt. Jag tror den där lagen duger. Det var jävligt slätt och fint. Jag hade inte tryckt emot lika bra som sticker upp, men det är ju bara att slipa ner. Den här blir fan hur slät som helst. Sweet. Det börjar bli dags att lägga tillbaka golvet. Och det kommer att bli belastning här, och för att inte riskera att bryta av frigoliten så kommer jag att plasta in några stöd som frigoliten får ligga på. Och då kommer de ändå ligga typ sådär. Då blir det lite mer stöd för frigoliten, och samtidigt blir det fukt och sånt så kan det rinna under frigoliten. Det är därför jag vill ha frigoliten en bit upp från själva skrovbotten. Så jag ska ta och plasta fast de här stöden och sen ska vi börja titta på frigoliten. Så, då var de här stöden på plats där nere. Fastglaset och klara. Så nu ska frigoliten på det här och sen ska golvet tillbaka i tanken. Då kommer jag att blanda till ett späckel som jag lägger på kanterna då, och så bara pressa fast golvet igen. Och sen får man plasta uppe på det.
Och frigoliten är ju den här Expressen som jag har kapat till några bitar här. Så att det ska bara ner i skrovet och så sen ska golvet på. Så, då var golvet äntligen på plats. Står här och härdar. Så jag hoppas att det här håller ihop. Tills man får på att lägga plast på skarvarna. Jag har fyllt i skarvarna med spacklet också. För att försöka få ner så mycket material som möjligt mellan. Samtidigt vill man ju inte låta det rinna ner mot frigoliten heller. För frigoliten smälter av polyestern. Så att jag har några stora skarvar kvar här framme också, men det får jag ta sen. Då får jag ta glasfiber och tjoppla in där. Täcka åt det där. Men ja, men annars såg det ju bra ut. Och det passade ju riktigt bra tillbaka golvet. Jag var tvungen att spänna ihop båten. Den hade som fall ut åt sidorna när jag provade lägga dit golvet, så då passade det ju inte alls först. Men ett spännband tvärs över löste det. Så nu får väl det här sitta kvar, spännbandet, tills jag har plastat fast det här ordentligt.